Come on. Spotlight. Making out. Let's go. We do not forget. We do not forgive. Och nu är vi på... 3. På 3? Jag har ingen aning om vad jag är på 12. Här är säkert på sista. Då har du flaggan. Okej, restart. Körde det åt mig. Vad sa jag till henne? Din bilteknik är kass. Jag är Alex, nya teknologi. Den är inte så bra. Jag kan hänga. Vänta, han gjorde det. Jag märkte inte ens när han gjorde det. Jag tror inte jag filmade det. Du får göra det igen, Alex. Jag är så smart. Åh, ja. Lifehacks av Hannes. Nästan pysselvärd. Jo, ja, det är bra. Ja, det här kvittot, är det viktigt att spara? Vad är det för ett företag? Happy days! 87 dollar. Happy days! Jag gillar happy days. Filma och inte bli neddragen. Åh, Jesus! Åh, han är uppe. Pojken är uppe.